Hej. Jag heter Öznogen och jag är på Uppsala Stadsteater hela hösten 2014. Kom jättegärna och titta på mig och mina kollegor och kamrater. Vi spelar med i den här pjäsen som heter Två herrars tjänare. Där jag gör huvudrollen som Trufaldino. Min gamla mormor, hon brukade klistra igen papper genom att hon tuggade bröd. Hon tuggade bröd. Hon hade löst ändå så att hon gjorde så här och själv. Tills det blev bröd, det blev en blötsmet och sen klistrade hon fast det. Men jag har inte bröd, ingenting. 6 september är det premiär. Och sen så spelar vi hela hösten och kanske en liten bit in på våren också. Det beror på dig. Puss och kram. Hej! Vi hörs i höst. Puss. Puss själv. Puss.